Tack så mycket. Sista presentationen för idag. Och vi ska fortsätta prata om ljus, men lämnade betydelsen av ljuset för vårt seende och titta lite på vad ljuset mer kan ha för betydelse för oss människor. Kanske de allra flesta har känt av det nu efter att ha suttit här hela dagen. Just det med vakenheten. Den kanske börjar ta slut nu. Och tittar vi oss omkring så ser vi ju inte så mycket ljus här inne. Framförallt inget dagsljus. Och intellektuellt kan jag nog till och med konstatera att ute så kanske dagsljuset har försvunnit vid det här laget. Så det jag ska prata lite om det är att ljuset medverkar till att styra vår vakenhet och vår upplevelse och hur vi faktiskt känner oss. Och det är ett forskningsområde som vi vid vår avdelning då, miljöpsykologi, min gamla professor Richard Kuller var en av de pionjärerna som jobbade med de här frågorna, alltså som man brukar kalla ljusets icke-visuella effekter på människan. Och här kan man ställa sig en hel del frågor och jag tänkte vi skulle titta igenom lite bakgrunden, lite forskningsprojekt och också vad vi kan tänka på idag. En fråga naturligtvis man kan ställa sig, vad betyder dagsljuset? Vad betyder det att vi sätter oss här inne? Och idag, så i västvärlden, så är vi ungefär 90% av vår vakna tid inomhus. Så väldigt många av oss tillbringar sin tid här inne i miljöer som då kanske mer liknar den grotta vi befann oss i en gång i tiden, där vi sökte skydd och skyl och resten av tiden vistades vi då just i dagsljuset. Så då blir det intressant, vad betyder dagsljuset för oss? Sen har ju Staffan bland annat varit inne på de viktiga egenskaperna hos ljuset. Dagsljuset, det sprider sig, finns runt om oss. Det är dynamiskt och alltså rörligt och föränderligt i tiden. Riktningen på ljuset, ja, fram till nu har vi ju ofta riktat ljuset på ett statiskt sätt. Här inne ser vi det, just nu ser jag ju mest projektorljuset, men ni har ljuset riktat rakt ner. Spelar det någon roll? Sen kan man då fråga sig, de här effekterna som vakenhet och vår upplevelse och hur vi känner oss, kan detta ha någon betydelse för våra prestationer och hur vi klarar? Lite av de här sakerna tänkte jag ta upp den här lilla stunden sent på eftermiddagen. Så får vi se hur mycket vi kommer ihåg efter. Forskningen på det här området tog egentligen inte fart förrän på 50-talet. Intuitivt hade man ganska länge haft en aning om att dagsljus är nog bra. Och detta är inte så konstigt egentligen, för vi har varit beroende av dagsljuset så länge. Inom miljöpsykologin studerar vi ju effekterna av fysiska miljöparametrar på oss människor. Och en av de allra största förändringarna vi någonsin har varit med om, det var ju när vi kunde förvandla natten till dag. Och det har vi inte kunnat göra så fruktansvärt länge. Vi är någon gång 1879 och man bråkar om vem som var först om att komma på det elektriska ljuset. I varje fall lyckades ju Edison slå mynt av det hela, för han kunde ju dessutom leverera energi till det, så han blev väldigt känd på detta. Så det var ju en jätteförändring. Innan var vi ju tvingade att i betydligt högre utsträckning följa ljuset, dagsljusets rytm. Men som sagt, på 50-talet så var det en tysk just ögonläkare då, som hette Fritz Holmitz, som är en av de första som visade effekter av ljus, för hans patienter hade besvär med att somna på kvällen och när de somnade så vaknade de igen. Och min gamla professor samarbetade med honom och han
fick låna en del bilder därifrån och han tittade då, Hollwich, på olika ämnen i kroppen som fluktuerar och varierar systematiskt över dygnet. Vi kallar det för kronobiologiska markörer. Kroppstemperaturen är en sån, ni kan mäta själva på morgonen så där vid femtiden ungefär. Tar man och mäter där i en halvtimme så kan man kolla, då har man lägst kroppstemperatur och fram på eftermiddagen vid 4-5. Man kör en timme då också så kan man kolla själv och se hur ser min dygnsrytm ut. Och det som är lite intressant att ni kommer att se då, det är att det blir inte 24-12 timmar däremellan, alltså dygn på 24 timmar. Utan de allra flesta har en lite längre dygnsrytm, det kallar vi för en cirkad. Och då är man kanske uppe i 24 timmar och en kvart. En del av oss är lite snabbare, kör varvet på 23 timmar och 45 minuter kanske. Och vi kan också känna igen det på att då är jag morgonpigg. Har jag den här lite längre cirkaden, ja, då har jag lite svårare att komma upp på morgonen. Och sen så är jag lite piggare kvällstid. Detta undersökte då Hollwich ett annat ämne i kroppen, ett hormon som vi har, som ibland kan betecknas som ett stresshormon, kortisol. Och det vet vi att det har vi mycket av på morgonen och lite av på natten. Och han mätte detta hos en grupp patienter, seende, här har vi ett antal individer, en tidsaxel här, och en grupp där blinda patienter som hade en sjukdom som gjorde att ljuset alltså, så kunde inte falla in på näthinnan. Och han såg tydliga skillnader. De här patienterna led precis som vi fick höra här tidigare av en katarakt. Och katarakten har ni redan hunnit se här. En grumling av linsen och det går ju som sagt att åtgärda. Och det var just vad Hollwich gjorde, att han mätte den kronobiologiska markören kortisol före och efter operationen. Och sen då fick han resultat att före operationen, ja då hade gruppen som helhet ett ganska utslätad kurva, här har vi återigen en tidsaxel. Men efter operationen, då kunde man se väldigt tydligt att det blev en morgonkortisolet for iväg ganska snabbt. Sen gick tiden och fram på slutet av 70-talet, början av 80-talet så kunde man visa en modell för vad som faktiskt händer. Och modeller, det är precis vad ni också arbetar med på museer. Modeller är ju icke verkligheten men väl förenklingar av verkligheten för att göra det begripligt för oss allihopa. Och den här modellen, den visar då att ögat träffas av ljus. Ljussignalen ska, precis som visats tidigare här, den ska så småningom via synapsbanorna nå till det visuella cortex och skapa vårt seende. Men det sker också en avledning av den här signalen till en liten körtel som heter tallkottkörteln. Och tallkottkörteln, den producerar ett annat hormon. Det heter melatonin, grekiska. Melas tyder svart, så det har vi mycket av på natten. Just detta melatonin, det är faktiskt lite intressant, och tallkottkörteln som sitter här ungefär. Tallkottkörteln, den studerade faktiskt Cartesius, ni kommer ihåg filosofen som skilde på kroppen och själen. Och som så småningom hamnade i Sverige. Han övertygades av drottning Kristina att åka till Stockholm. Han bodde ju i Utrecht och Stockholm är långt norrut, kallt. Han bodde på slottet Tre Kronor. Där fanns ingen fjärrvärme på den tiden. Det blev ganska kallt på vintern. Dessutom, och detta finns faktiskt belagt i text, han var en kvällsmänniska. Han hade alltså en lång dygnsrytm. Så han brukade börja sina dagar framåt 11-12. Och sen så höll han igång på natten. Drottning Kristina var precis tvärtom. Hon steg upp klockan 4 på morgonen. Och sen gick hon och la sig tidigt. Men han blev ju ditbjuden, fick betalt. Skulle ju naturligtvis hålla sig vaken då klockan 4 på morgonen när hon ville diskutera de filosofiska problemen. Och vad ledde detta till? Ja, om det bara var detta eller kylan så drabbades i alla fall
Cartesius av en lunginflammation och dog verkligen i Stockholm. Så man säger att även på den tiden kunde man få vissa effekter av dålig tillgång på dagsljus när man skiftar miljö. När ögat träffas av ljuset så blockeras melatoninproduktionen och en signal går vidare till binjurebarken där vi producerar kortisol och denna produktion sätter igång. Och då kan man säga att ljuset ställer rätt den här biologiska klockan. Vi hade ju en individuell klocka, men ljuset medverkar till att ställa den här klockan rätt. Och denna kunskap kom som sagt och utvecklades under 70-80-talet. Vi hörde tidigare också talas om våra receptorer i ögat. Ljuskänsliga receptorerna tappar stavar. Det finns en mängd andra celler i ögat. Bland annat så finns det känsliga ganglieceller. Och vad man kunde visa så sent som 2002 så kunde man visa att vissa av dessa ganglieceller, de är också ljuskänsliga. Och de kallas då för intrinsic photosensitive retinal ganglieceller. Alltså ganglieceller på näthinnan som är ljuskänsliga utan att de sänder en signal till det visuella cortex för att skapa en bild. Och när man konstaterade detta så började man också intressera sig för vilket ljus är då dessa celler känsliga. Och vi har ju tittat lite på ögats känslighet och vi har sett bilder tidigare här på att vid 555 nanometer så är tapparna känsligast och vi har ju tre olika typer av tappar som är känsliga i kortvågor, mellanvågor och långvågor området. Och sen stavarna är då känsliga så att man har ett medelvärde runt 505 nanometer. Och det är den fotopiska seendet som handlar om våra tappar. Och det har vi här. Men de här ganglieceellerna, de är då sensitiva i ett annat våglängdsområde och det råkar vara då i det kortvågiga området. Någonstans mellan 460 och 480 nanometer. Ganska nära den här blåa piken i LED faktiskt. En händelse som ser ut som en tanke. Så då har vi lärt oss ytterligare lite till här om hur ljuset kan påverka oss människor. Då kan det ju vara idé att bara titta på vad skiljer sig då i olika typer av ljus. Det har vi också fått se en hel del av tidigare. Och det viktiga är egentligen att dagsljuset, som vi säger här, dels så varierar det ju. Men det finns ju energi i samtliga våglängdsområden. Vi har ett kontinuerligt spektrum. Det finns ljus inom alla våglängdsområden. Lysröret som vi har sett tidigare, det har ju sina pikar för att skapa det vita ljuset. Vissa områden finns det väldigt lite eller ingen energi alls. Och här ser vi en LED. Så dagsljuset skiljer ut sig på det här sättet. Att det ett kontinuerligt spektrum med energi inom alla våglängdsområden. Och idag vet vi då också att ganglieceller som är speciellt fotosensitiva är känsliga i det kortvågiga området. Dagsljuset är ju också så mycket mer än konstljus oftast. Det är väldigt mycket mer energirikt. Och ibland tänker vi ju att om vi vistas i ett rum med fönster så får vi ju in väldigt mycket ljus. Men gör man ljusmätningar som vi har gjort på den här bilden, den här parabolen, ser vi utomhus belysningsstyrka en dag i mars. Här flyttar vi in 2 meter från ett fönster. Då kommer vi på den nivån. Och det är ungefär så långt in som dagsljuset sträcker sig. Hamnar vi längre in djupare i en lokal, om ni tänker efter, så är det väldigt många av våra lokaler som ser ut på det sättet. Vi har djupa huskroppar. Då behöver vi hjälp av konstljuset. Längst ner här har vi ett rakt streck. Det är
Nu har vi lite lägre nivåer här än 500 lux. Så har vi kanske 200-300 lux inne. Men 500 lux, det kan ju vara på ganska många arbetsplatser. Det är den nivån. Så ni ser att det är kvantitativt ganska stora skillnader mellan att komma ut och vistas inomhus. Och som sagt, vi vistas ungefär 90% av vår vakna tid inomhus. Vet vi då någonting om vilka effekter detta kan ha? Ja, innan vi kommer in på det så ska jag också säga en annan sak som är speciellt aktuell för oss som bor så långt från ekvatorn som vi gör. Vid ekvatorn, ja, där har man ett bra system året runt. Man har en strömbrytare. Klockan 6 på kvällen, då släcker man. Klockan 6 på morgonen tänds ljuset. Bor man i Umeå, ja, på sommaren har man en dimmer. Som dimrar försiktigt, försiktigt, för att nästa, all släcks inte riktigt, och så går vi på igen. Och nu vid denna tiden, ja, då blir det väldigt mörkt ganska lång tid. Jag nämnde ju detta att ljuset behöver vi på morgonkvisten för att ställa den här biologiska klockan rätt. Hur ser det då ut för oss? Ja, sommartid, då funkar det ju alldeles utmärkt. Vi går upp, det finns naturligt dagsljus. Vi jobbar, och det här är en sorts medeltid ute vid ekvatorområdet. Vi har ju tillgång till dagsljus väldigt länge, vilket i sig då kan vara ett litet bekymmer. Vintern däremot, det nämndes ju tidigare här, vi har gärna lite mysbelysning på morgonen. Det är mörkt ute, vi ger oss iväg till jobbet, fortfarande mörkt. När vi kommer till vår arbetsplats, ja, då hamnar vi kanske djupt in i den här huskroppen, eller som idag, vistas här inne nästan hela dagen och har fått väldigt lite exponering för dagsljus. Därför så börjar vi kanske bli lite trötta vid det här laget. Sen sitter vi ju där inne hela dagen och sen är det mörkt när vi kommer hem. Detta kan då medföra att vi förskjuter och förändrar vår dygnsrytm. Det är den ena saken, att vi så att säga blir cirkadiska. Att vi blir tröttare och förskjuter dagen framåt om vi är kvällsmänniskor. Om vi är morgonsmänniskor så kommer vi att förskjuta den på andra hållet och vi kommer att bli tröttare tidigare och tidigare på kvällen. Och det är en sak. Det kanske vi kan härda ut. Men har det fler effekter på det här? Ja, redan i slutet av 80-talet så genomförde då Rickard Kuller tillsammans med forskare från Lärarhögskolan i Malmö en studie där man hade råkade få tillgång till barn som satt i klassrum som helt saknade fönster. Och så andra barn i samma skola, i samma ålder, som hade tillgång till fönster. Så där fick de en möjlighet att jämföra detta av en ren tillfällighet. Man följde barnen under ett helt år. Under hösten, fram till jullovet, sen efter jul fram till sportlovet och sen en period när det hade efter vårdagjämningen och fram i maj. Resultaten från den här första studien som då var väldigt tidig i sitt slag kunde visa att förutom att vi har en dygnsrytm avseende kronobiologiska markörer så kunde man konstatera att det fanns också en årstidsvariation. Här i gruppen som hade tillgång till fönster så skedde det en nedgång under hösten och sen så gick värdena upp på våren i februari när ljuset kom tillbaka för att sen plana ut. Barnen som satt i de fönsterlösa klassrummen, de startade på en lägre nivå, de hade ett annat mönster och det fortsatte neråt och gick inte upp från borta i maj. Ytterligare så kunde man konstatera att det fanns ett direkt samband mellan sociabilitet, alltså detta att umgås med andra, och kortisolnivåerna. Så barnen som satt i de fönsterlösa lokalerna, de ville sitta med för sig själva och vara ensamma i lugn och ro. Medan ungarna, när kortisolnivåerna gick upp, blev mer sociala, ville umgås, prata med varandra. Det fanns också under den allra mörkaste perioden i december ett samband mellan sjukfrånvaro och kortisolnivå. När kortisolnivån var som lägst, då var man som mest sjuk och borta från skolan.
Och detta är något vi har sett i flera studier. När man ser på effekter så är det oftast under den mörka perioden i länder som ligger långt från ekvatorn. Men inte bara vårt beteende och våra kortisolnivåer som kan påverkas. Vi följde också militärer som arbetade under jord och kunde se samma mönster. Att kort här mätte vi lite oftare varje månad. Och vi kunde konstatera att de som jobbar över jord skedde den här nedgången successivt. Och sen så rusade världen upp i februari. Och det är ganska många studier som har visat i de här länderna långt från ekvatorn att i mitten, slutet av februari, då rusar kortisolvärden upp. För gruppen som då jobbade under jord, att det var ett likartat kurva, men amplituderna var betydligt lägre. Men det vi också frågade här, det var hur man kände sig under året. Och där var en ganska stor variation över året. Det var en stadie, och det här gällde generellt för båda grupperna, att det skedde en nedgång under hösten i emotionens sträckade linjen. Och det fortsatte ner ända bort i april, och sen i maj, då började man känna sig mer aktiv, piggare, gladare. Och detta var ungefär samtidigt som det kom amerikanska studier som visade att det fanns en variation i en viss typ av klinisk depression under året som kallas för seasonal affective disorder, eller SAD. Och den finns också beskriven i en mildare version som kallas för subsyndromal SAD. Och att jag har min häst här, det beror på att detta lade man faktiskt märke till i Storbritannien, där man tittade på galoppörer som inte fick komma ut under året, för de var så dyrbara. Så de var ute den lilla timmen när man tränade dem och sen in med dem i stallet och så fick de stå där inne till nästa gång. Och de tappade prestationsförmågan när de inte fick komma ut, speciellt under vinterhalvåret. Denna årstidsrelaterad nedstämdhet, alltså det här är en klinisk depression, men en mildare version kan vi beteckna som en trötthet, nedstämdhet, inträffande under vinterhalvåret kan man säga att det är vintertrötthet. Den kliniska depressionen bör man absolut ta kontakt med sjukvården, det är ett allvarligt tillstånd. Kännetecknas att den återkommer då vid samma tidpunkt, minst 3 år i följd. Symptomen, allmän trötthet, nedstämdhet, socialt tillbakadragande, ni kommer ihåg det med skolbarnen, och sömnbesvär. Vaknar ovanligt tidigt, somnar men vaknar igen. Kännetecknar den här problematiken. Tillsammans med forskargrupper i Storbritannien, Saudiarabien och Argentina så ställde vi frågor ute på arbetsplatser. Cirka 1000 personer som medverkade. Där vi var ute och mätte belysningsstyrkor, hur man upplevde ljus med mera. Och vi kunde då konstatera att i länderna nära ekvatorn, i Dammam borta i östra Saudiarabien och Tucumán i norra Argentina på 27 breddgraden sydlig respektive nordlig bredd. Jag stackars doktorand som var från Argentina, hon fick uppleva 3 vintrar i rad. Även om inte vintern är så farlig då i Argentina på 27 breddgraden. Så kunde vi konstatera att där känner man sig ungefär på samma sätt året runt. Och det här är ju inte, vi tittade på luftfuktighet, vi tittade på temperatur. Kulturella skillnaderna var ganska stora mellan Tucumán och Dammam. Och ändå kunde vi säga att inga skillnader mellan de här två. De känner sig ungefär som grupp betraktad i samma välbefinnande året runt. Medan i både Sverige och England så skedde det en nedgång under hösten. Och en uppgång kom borta i april. Och sen till och med var ju svenskarna något piggare vid midsommar. I samband med den här studien så såg vi också, frågade vi och mätte hur nära fönster man satt. Och det här gäller då den svenska och engelska gruppen. Inga gigantiska skillnader kunde vi konstatera. Lite när det inte var jättemörkt i oktober och borta i juni.
Annars låg man väldigt, väldigt nära varandra. Däremot, när vi ställde frågan om hur upplever du ljuset i rummet du sitter i? Och de som upplevde att de satt i ljusare rum, ja, de skilde sig både i september och i december och i februarimätningarna. Och upplevelsen av ljushet i ett rum, det har att göra med hur ljuset riktar sig. Och vi följde upp detta med ett antal laboratoriestudier där vi varierar omfältsljuset, alltså ljuset omkring oss i tak och på väggar, behöll samma belysningsstyrka på arbetsytan. 500 lux på arbetsytan, tre olika omfältsnivåer. Och vår fråga var, blir det några skillnader i hur man känner sig och för den kronobiologiska markören kortisol? Och vi kunde konstatera att det fanns nästintill ett linjärt samband mellan mängden omfältsljus och kortisolnivå. Ju högre kortisolnivå, desto högre omfältsljus. På samma sätt när det gällde känslan, den subjektivt beskrivna känslan av aktivering, att jag är vaken och aktiv. Men när vi kom till positiva känslor, för det fick man också skatta om de här känslor man hade var positiva eller negativa. Ja, det var inte så kul. Man var aktiv men inte så glad. Man var ganska stressad när man kom upp i de här nivåerna. Så man ska komma ihåg att den här typen av studier, att ljuset kan medverka till att skapa någonting som är positivt, till exempel den här biologiska bemärkelsen, men man måste se på helheten för att få ett gott resultat. Vi har sedan gått vidare i fältstudier där vi bland annat har arbetat tillsammans med The Bartlett City University i London och tittat i skolmiljöer, för i England har man haft en likartad debatt som vi har om fallande PISA-resultat och annat. Och en sak man kan fundera på är ju, hur ser skolmiljöerna ut? Och här fick vi möjlighet att repetera den här studien som jag visade tidigare utan att ha helt fönsterlösa lokaler, utan istället hade vi fyra klassrum med, det fanns en grupp av lärare som arbetade med de här fyra klasserna, och på bottenvåningen så hade man tillgång till fönster från ett håll och på övervåningen hade man tillgång till fönster från två håll. Och här varierar vi experimentrummen med högre andel omfältsljus. Och då kunde vi både jämföra inflytande av dagsljus och vi kunde tala om vilken betydelse har då omfältsljuset. Så i normalfallet så är det 55% nedåtriktat och 45% i omfältet, och då är de här experimentrummen på 25 respektive 75%. Och i samband med den här studien så mätte vi också då kronobiologiska markörer. Och vi tillfrågade barnen om hur de kände sig och vi tittade lite på deras prestationer i skolan. Och då kunde vi konstatera att barnen som satt på övervåningen hade tillgång till väldigt mycket ljus. Där föreläggde inga skillnader, vare sig man hade omfältsljus eller direktriktat ljus. Men på bottenvåningen, där kunde vi då se en skillnad när det gällde läsfärdighet under den mörka perioden. Att de som hade tillgång till omfältsljus, de kände sig, eller lyckades prestera bättre, signifikant bättre. Detta tog dock de här barnen på bottenvåningen i kapp under vårterminen när ljuset hade kommit tillbaka. Känslomässigt kunde vi också konstatera att känsloskattningarna som barnen gjorde, de har ett likartat mönster som de vuxna, lite nedgång och sen går det upp. Men de som satt på övervåningen var signifikant, kände sig signifikant piggare under hela året än sina kompisar som satt på övervåningen. Så slutsatsen av den studien är att dagsljuset var oerhört. Vi har nu gått vidare med stöd från Energimyndigheten med studier där vi då tittar på den här nya typen av ljuskällor, LED, dioder, och vi har gjort på en gymnasieskola. En ganska stor studie. Och gymnasiet är speciellt intressant. Alla ni som har gymnasieungdomar eller tonåringar vet att
De har faktiskt en något längre cirkad. Den kan vara upp till 25 timmar. De är jättetrötta på morgonen. Och sen kan de hålla igång nästan hela natten. Och det är väldigt många som under adolescensen känner av detta för att sen komma in i en fas. Och här vet man inte riktigt vilket som är det bästa att göra. Ska vi anpassa vår skola till barnen, ungdomarna? Eller ska vi försöka träna dem till att komma in i den här rytmen så att de kommer upp något tidigare? Vilket fall som helst så är det ju viktigt att de får ljuset på morgonen så de vaknar till i skolan. Så vi inredde 4 klassrum, 2 med konventionella lysrör, 2 med indirekt LED-belysning. Alla klassrummen hade detta med omfällsljus och det var indirekt ljus i båda miljöerna. Resultaten så här långt visar att man upplever, vilket vi också aldrig kunde förväntat oss, vi hade alltså samma belysningsstyrka i båda rummen. Men man upplever att ljus, det är något ljusare när vi använder LED-belysning. Båda tyckte det var helt okej, det här är en 7-gradig skala från 1-7, men man känner det något bättre, det är helt okej i LED-belysningen också. Vi kunde också konstatera att i rummen med LED-belysning, där såg dygnskurvorna under den mörkaste perioden, de var tydligare och signifikant bättre på morgonen. Och nedgången som vi då vill se fanns hos barnen eller ungdomarna som satt i LED-belysningen. Här skedde nedgången något långsammare. Vilket tyder på, jag ska inte säga att det är så, tyder på att LED-ljuset skulle kunna ha en gynnsam effekt på att stärka vakenheten på morgonen. Nu har vi pratat om allt bra som då LED kan åstadkomma, men det finns ju negativa sidor, för ljuset är ju ingenting utan mörker. Mörkret är ju otroligt viktigt, för det behöver vi för att vi ska kunna somna. Och vi samarbetar en del med en forskargrupp vid Lighting Research Center. Vi står för att visa att vi även Energimyndigheten har samarbete med dem. De har tittat på våra nya kommunikationsmedel, som iPad, som ju väldigt ofta, eller alltid, har en ljuskälla i form av LED. Man har den väldigt nära ögonen. Man ligger med den på kvällen. Man ställde sig frågan från LRC sida, ganska nyligen, budget av 2012. Om man har en LED, eller om man har små glasögon som lyser in ljus i ögat, hur stor skillnad är detta? Och tyvärr så visade det sig att en iPad, den ger lika mycket som man har orangefärgat ljus direkt in i ögat med små glasögon. Det enda fallet det blir värre är om man har blå ljus som man skickar direkt till ögat i de här försöken. Och det här är efter 1 timme och detta är efter 2 timmar. Så man trycker ner melatoninnivån med hjälp av att man ligger ner och tittar på en iPad. Och det bör man ju fundera på nu när den har blivit så vanligt. Jag har en hustru hemma som aldrig har suttit vid en dator i hemmet. Nej, så det är här till jobbet. Så fick hon en iPad. Vad gör hon? Ligger framför den iPad på kvällen innan hon ska somna. Den somnar hon inte. Nej. Det är detta har en betydelse och det blir en förändrad värld. Belysningsstyrkan den ökar ju med avstånd på kvadrat. Så att vi får väldigt mycket ljus in i ögat. Och det är högst olyckligt. Den sista punkten har vi också varit inne lite på tidigare här, och det är detta med flimmer. Vi har studerat flimmer i ganska många år. Inte det synliga flimmer,
utan det subliminala, alltså flimmer som vi, som vår hjärna registrerar, men som vi inte är medvetna om att vi ser. Och det brukar vi psykologer kalla det subliminala effekt, perceptionseffekter. Och detta hände för när vi hade gamla konventionella lysrör, jag har bild på här, där vi har använt en luminansmätare och ett oscilloskop. Nu kan man använda en iPad. Men ni ser här, vissa typer av lysrör med visst lyspulver, de i princip tändes och släckte varje blink med vår växelström. Den 50-periodiga växelströmmen så får vi ju då 100 gånger som vi får ett nollläge, och varje gång så blir det en blink. Sen kom ju de här högfrekventa förkopplingsstolen, ja, en liten överlagring, men ni ser att det går ner ungefär 10%, och de är upp till 30 000 hertz då. Och de 10%, de är knappast vi lägger märke till. Vi gjorde en studie där vi lät folk sitta en hel dag, dels under de förhållanden och dels under de här med HF-din. Och så fick de läsa de långhåriga merovingerna av Franske Bengtsson. Ja, det är ju en säder. Hälften tyckte det var kul, hälften tyckte det var tråkigast när man hade läst det. Resultaten visade, ja, för det första att vi är väldigt olika och vi har en väldigt stabil individuell flimmerkänslighet. Critical flicker fusion frequency. Var och en av oss har det när ett blinkande ljus blir ett fast sken. En del av oss kan det blinka på ganska ordentligt, att nu är det fast. Och andra tycker det flimmar. Och den är ganska stabil. Vi kunde dela in våra försökspersoner i två grupper, de som var mer eller mindre känsliga. Och vi tittade på EEG, alltså hjärnans aktiveringsgrad. Och vi mätte bland annat en rytm som kallas för alfa-rytm, som vi har jättemycket av när vi är vakna men avslappnade. Vissa människor är jätteduktiga på att framkalla det när man gör EEG, men säger man till dem lite alfa och så faller de tillbaka, och andra har väldigt lite av det. Men vad vi kunde konstatera hos de här grupperna, det var att de här med låg CFFF, ja, de händer inte så mycket med. Men däremot den gruppen som var tidigt upptäckte synligt flimmer, ja, där var en väldigt hög alfa, eller alfa var betydligt högre när de satt i icke-flimrande förhållande än i de flimrande. Och inte nog med det, för de dessutom så gjorde de ett korrekturläsningsprov. Och då jobbade de betydligt snabbare. De hann med fler uppgifter. Men de gjorde dubbelt så många fel. Så det blev en stressfaktor som de inte var medvetna om. För att alla frågade efter att varför skulle vi sitta här i totalt 16 timmar. Vi satt ju i samma rum hela tiden. Ja, det gjorde de inte. Så berättade vi efter. Så var ingen som la märke till detta. Så nu dyker det här problemet upp igen med den här pulsvidsmoduleringen som nämndes tidigare. Att när man dimrar, som man ska kalla det enligt språkvårdsnämnden, när man dimrar LED, så är det ju inte en teknik för att göra det här på. Och då är det inte bara det synliga flimret, för det är även detta flimret. Det har vi kunnat mäta upp att det har kommit tillbaka. Vi trodde detta, den studien publicerades 1998 i Ergonomics. Och det var som en följd efter att en engelsk forskare hade gjort studier där man hade tittat på långtidseffekter av flimmer. Och att det leder bland annat till huvudvärk bland människor i ganska stor utsträckning. Så kan det här bekymret dyka upp igen. Så det är viktigt att man är medveten om detta, att när man då skaffar sig diodljus och man vill dimra det, att man ser till att den teknik man använder inte är pulsvidsmodulering. Så, för att sammanfatta detta. Som ni förstår så är dagsljuset fortfarande en väldigt viktig faktor. Dels för att det finns mycket av det, och dels för att den spektrala fördelningen ser ut som den gör, att vi har all variation i dagsljuset.
Ljusets riktning inomhus tycks spela en roll för vår vakenhet. Vi behöver ljus omkring oss. Inte bara ner på arbetsytan. Och sprider man också ljuset omkring oss så är möjligheten större för att vår pupill är något större. För det retinal, alltså ljuset som faller in på näthinnan som är nödvändigt för att ge den signal vi behöver för att vi vaknar. Det börjar finnas en del studier som säger att ljuset kan ha betydelse bland annat för inlärning och prestation. Kom också ihåg att ljus och mörker är intimt sammankopplade. Vi ska använda ljus när vi behöver det. Och när vi ska sova och strax ska göra det, då ska vi inte ha ljus. Och vi har fått nya ljuskällor i vår värld. Så iPads och iPhones i sängkammaren, ingen bra idé. Och glöm inte att kontrollera för flimmer med våra nya dioder. Då går jag här och säger. Det var ju mitt fond för oss att vakna för det här, måste jag säga, ljus eller inte ljus, det var en sån presentation. Har du gjort någon forskning hur vi påverkas av sommartid och vintertid? Ja, nej, det har vi inte. Jag har fått den frågan något antal gånger. Det beror sig på vem man är. Om man ska titta på det teoretiskt så borde det ju då vara så att kvällsmänniskorna skulle bli glada nu när det blir vintertid. Och morgonmänniskorna skulle bli lite gladare på vägen när det blir sommartid. Och då kan man säga att de epidemiologiska studier man har gjort så säger man att omkring kanske 70% är åt kvällsstället och 30% är åt morgonstället. Det kan man ju tänka på det. Men sen de flesta av oss lever. Men så borde det vara. Och egentligen tror jag att vissa av oss också, alltså, det är en störning i förriktning. Men vi är också ganska anpassningsbara till det. Men är man då känslig så dessa snabba förändringar, att man en hel timme är trots allt ganska mycket. Så för den som är känslig så kan det ha en vandring. Det finns, ja, mig vet vi ingen stöd. Har vi någon fråga till Torbjörn? Vi hinner med en i alla fall. Ja, här i mitten. Presenterar vi. Ni blev som tans i Kronan museum. Hur testar man för osynligt filmer om man inte har tillgång till forskningsvansar? Jo, det kan man göra med hjälp av att... Jag kan inte detta, men med de här moderna iPad. Kan man, alltså jag vet inte hur det fungerar. Maybe you know. För jag vet, jag har kollegor som har tagit upp sin iPhone. Då blir det flimmar. Då ser du, Ja, precis. Så ser du det där. Så det var ju konkret.